Wait, Ja, det var dags att få Mutation Overlord sköt nu. deras tank en gång. Då sa du så kött mycket jävligt låg. Hey, we might need these. Jag bara kört en gång dit. Åh oh, shit, vad snabbt han kom! Åh oh, nej! Spring, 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 spring! Jag vet inte beredd! Nej, nej, släpp mig! Oh my god, oh my god, oh my god! Känner mig inte ett dugg, Stefan. Molly! Var är tanken? De står och väntar. All right, jag har dem, jag har dem! Där, båda brinner! Åh, oh, snyggt! Aaaaah! Jag gör dig! Fick ner båda. Brinner! En monk! Ja, såg jag tar det där! Nej! Nej! Inte! Där kom det ut på den ligan! Tre tankar! Åh jävlar, vad fan sånt är! Du blev i mig! Du inne. Ja, jag ska försöka stänga dörren. Vad kul att stå i den här jävla lilla skåpet och tre tankar i sig. Får jag lag? Jag kan springa! Där kom spanen! Nej! Jag slår mig i ryggen! Kom igen, spring! Jag har 300 ping! Långt bakom mig. Jag har 300 ping, jag har 300 ping! Oh my god! Tack, jag kommer tillbaka! Men spring då, Bill! Aj, min rygg! Men, kom igen! Nej! Jag slår mig i mig! Var det inte? Oh jävlar, åh oh, fuck, jag måste dodga tre tank när man får spela va? Kul! Jag springer mellan två stycken, ah! Kabul! Åh! Var är de då? Kom här nere! Ja, där är de! Help me! Lugnt, lugnt, kom in! Help me! Fan, ska vi titta bakom så fick jag upp min chocolate? Nej, massa zombies! Vad är det här för något? Varför brinner det för? Det var fint. Yay, savior! Någon måste få upp min slagpåse. Nej! Ge mig piller. Vart du? Jag springer! Ge mig piller. Ta mig piller! Nu måste vi lupa. Die, motherfucking cag! Åh, oh, de är döda! Spring, spring! One left! Oh fuck! Oh, he's not dead, come on! Yeah, we know he's not dead, we're trying to kill him! Open him! Get in! Oh, what the fuck! Get inside! Die, man, die! Why did you close the door? Open the door! I'm done! Close the door! Close the door! I'm going down! Open the door again! Oh my god, I'm going in! I will not leave you! Do it!
Yes, I'ma die with you. In you. I will save you! No, no, no! No, I'm going back in! Yeah, open the door, open the door! No, you shot me! You shot me! You shot me! Francis, I see you in heaven! I see. Smash them into pieces! Smash them! Awesome, awesome. Give me pots! Give me pots! What the fuck? What is zombie? Spring för ditt liv, spring för ditt liv! Jag springer för mitt knappa liv! Spring som liv. Fan för helvete! Nej! Spräng inte gasstationen nu! Gör det när de kommer! Nej, nu! Nej, nej, åk inte iväg! Åk inte iväg! Vänta på mig! Vänta! Oh my god! Det är bra att jag öppnar porten åt dem, jag stänger inte dörren! Jag ska stå hela vägen upp, Magnum. Är du kvalen? Okej! Awesome! Bara förstå! Oj! Spring som fan! Oh my god, vänd om! Hoppa ner, bye bye! Hej då monk! Hej då monk! Nej, jag blir jagad! Ja, den där tog jag fan för dig. Spring nu! Det var så lite, oh, fel väg! Fel väg! Fel väg! Oh! Jag håller ut! Jag lovar dig, Punk, en gång ska peabagga dig, ditt svin! Vilka bo! Jag tror du låg i sin stryk. Jag fixar Shadow, han får dra tillbaka och ta... den andra.